här i Göteborg nu i 10 dagar. Det räcker snart. Nej, jag gillar Göteborg. Jag har ju snackat så jävla mycket om Göteborg. Det känns som jag är klar med det. Men det är kul med Göteborg ändå. Att det är liksom stan i Sverige som bryr sig allra mest om att verka som att den bryr sig allra minst. Det är det bästa med Göteborg. Att folk står och liksom rufsar till håret i 4 timmar för att det ska se ut som att de inte har kammat sig. Det är Göteborg för mig. Och så är alla göteborgare väldigt noga med det också. Här bryr vi oss inte om någonting. Jag har stått och mätt uppviket på jeansen för att få det till exakt rätt. Så. Vi bryr oss inte. Och här får ni från TV vara i fred. Ja, tydligen. Jävligt i fred. Stick till ditt eget bord. För fan, jävla fiskargubbar. Nej, det är trevligt när folk kommer fram. Det var inte så, absolut. Men det har blivit lite mindre Göteborgs kaxighet nu sen all industri har gått åt helvete. Det tycker jag är skönt. Vad ska vi jobba med nu? Det går åt helvete. Vad ska vi jobba? Ja, några skulle till exempel kunna gräva ner tågen. Det skulle vara en bra idé. Om tågen gick under marken som den gör i alla andra städer. Det skulle ju vara en bra idé. Det måste man ju säga. Det ska vara så här. Det ska vara förenat med livsfara och gå på stan. Det är spännande. Det händer inte så mycket i stan. Kul att vi har spårvagn.